Bondesson, orkar du komma in i tidtagningen? Om herr Bondesson orkar komma in i tidtagningen. Står det 11 eller 12? Tom Wahlberg, får vi se ett sådär wow, boom, wow, wow. Ja, den går iväg så underbart när han ger full mutter. Tom Wahlberg i högerbanan och Lennart Wiström till vänster. Iskvarn iväg, härligt. Tom Wahlberg. Jag har dem i högerfinna och Malcolm Roth till vänster. Nej, stackaren. Så körde jag han färs. Ja, han uppe sina skorna. Jo då, nu då. Sånt till vänster och Robert Berglund till höger i test and tune för ögonblicket. Vi inväntar givetvis finalerna i de klasser där vi är redo. Det tror jag är i princip samtliga.